Hallå där, aktievänner. Välkommen till aktieanalytikern. Idag var det så dags. 23 november 9.30. Vad då det hände? Det var då Riksbanken lämnade räntan oförändrad. Härligt. Äntligen har förnuftet nått ända in i Riksbanksdirektionen. Trevligt. Efter en väldig massa höjningar. Amerikanska centralbanken och europeiska centralbanken har lämnat räntan oförändrad. Så de kanske fick lite självförtroende av det och vågade göra någonting så när de andra har gått före, så att säga. Lite sådär lagom svenskt beteende. Såvida inte man heter aktieanalytiker, för då bryr man sig mycket om vad andra gör. Men så där är vi nu. Oförändrad styrränta. Mycket bra. Och då skulle jag våga påstå att då blir det inte några fler höjningar. Tror inte jag i alla fall. Eftersom inflationen är på väg ner. Riksbanken har inte fortfarande inte fattat det, att den är det. Eller ja, de har fattat att den är på väg neråt. Men de har inte fattat att den är tillräckligt låg. Jag har ju pratat om detta tidigare på kanalen. Inflationen är nästan inte existerande överhuvudtaget när man tittar på vad som har hänt den senaste tiden. Men däremot om man tittar ett helt år tillbaka i tiden så är inflationen hög, men det beror ju på att priserna steg under vintern förra året. Så inflationen kommer fortsätta falla framöver. Och jag ser snarare en risk för att inflationen faller alldeles för mycket. Alltså att vi kan gå ner mot liksom, till och med att det i värsta fall skulle kunna gå under noll alltså. Och det innebär ju, precis som jag pratade om tidigare, att räntesänkningarna kommer komma fort. Vilket jag tror att de kommer göra. Ekonomin i Sverige utvecklas dåligt. Arbetslösheten stiger. Vi är typ sämst i Europa vad gäller tillväxt här. Det är just nu alltså. Man ska inte överdriva. Vi hade bra tillväxt här under pandemin till exempel. Så att det drar man ut i lite större perspektiv, så är det inte så illa. Men nu är det illa. Det finns goda anledningar att tro att räntan kommer sänkas rätt så snart. Riksbanken själva indikerar att det inte kommer sänkas för om 2 år. Jag tror den kommer sänkas om typ ett halvår. Så är väl ungefär min syn på läget just nu. Börsen, alltså inför det här räntebeskedet så var det lite hälften ungefär som liksom trodde att räntan kunde lämnas oförändrad eller att den skulle höjas då. Så att det var folk som, alltså experter, ni vet det här, som så ofta nämns, som hade tillfrågats och hade lite olika åsikter där inför räntebeskedet. Så det var ju väldigt ovisst, får man ju säga, just den här gången alltså. Innan har det ju varit mer kanske givet, även om jag tyckte det var ett fel att höja räntan tidigare, så har det ändå varit det som har varit det mest troliga scenariot. Den här gången var det mer osäkert på vad som skulle hända, och detta är första gången på väldigt lång tid som jag är lite, i alla fall, imponerad av Riksbanken. Att de ändå vågade låta bli att höja. Ja, de har stigit något i bedömning av mig åt det positiva hållet jämfört med tidigare, baserat på vad de tidigare gjort. Jag ska ta mig en titta på hur börsen ser ut just nu. Cirka, ja, nästan 1% plus här. Så att det på Stockholmsbörsens breda index. Så den har ju reagerat positivt då på det här beskedet. Och det var väl just för att det var inte givet vad som skulle hända. Så att just det faktum att det då så att säga blev bra ur börsens perspektiv så att säga. För en högre ränta drabbar ju företagen negativt. Så att det blev ju liksom en positiv överraskning kan man säga på det sättet. Även om en del var inne på att det skulle vara så här. Men alla var ju inte inne på att det skulle bli så här. Så att därför blir det ju en viss positiv överraskning. Och
Som vanligt i de här sammanhangen så är det ju då räntekänsliga aktier, framförallt fastighetsaktier, som stiger mest. Jag har ju några sådana i min portfölj, Neobo, K-fastigheter, SBB. Så att de stiger ju fint. Men detta är just nu, detta är bara strax efter att räntebeskedet har kommit. Jag har ingen aning om hur det kommer att utvecklas under resten av dagen såklart. Men den omedelbara reaktionen var så att säga positiv på börsen. Så jag tänkte jag gör en video här nu bara för liksom, ja, för er som undrar hur läget är och sådär. Med det här med räntan. Och det som är väl allra mest glädjande egentligen med det här beskedet, det är att ett gäng människor inte kommer förlora sina jobb. För hade Riksbanken höjt räntan den här gången också, så hade företagen blivit ännu mer återhållsamma med investeringar och snarare då tittat ännu mer på besparingar. Vilket hade inneburit att folk hade förlorat sina jobb helt enkelt. En högre ränta leder också till en lägre konsumtion. Då behövs det ju inte lika många anställda helt enkelt. Så att det här sparar ju ett antal människor från att gå ut i arbetslöshet. Och det är väl egentligen det mest positiva med detta, tycker jag. Även om inte det har någonting direkt med mig att göra. Men aktieanalytiken är ju som ni vet en stor människoälskare och bryr sig om hela världen. Så det är väl egentligen det mest positiva. Sen kan man ju alltid vara glad som aktieägare att börsen tog ett kliv i rätt riktning. Men det viktiga är ju att saker och ting utvecklar sig på sikt. Och detta var liksom ett steg i rätt riktning. Men det är bara ett steg. Sen måste räntan ner under nästa år för att liksom stimulera investeringar och företagande överhuvudtaget. Vilket jag tror det kommer bli. Det ser positivt ut och inflationen är ju som sedan länge på väg neråt. Jag har pratat om det hundratals gånger på den här kanalen. Så den är ju liksom egentligen, i mina ögon så är den liksom överstökad så att säga. Den är redan, alltså inflationssituationen är redan löst liksom. Det finns inte någon inflation att tala om här under senaste halvåret, typ. Det är halvåret innan som det finns en inflation att tala om. Det är därför man får med den i helårssiffran. Men på senare tid finns det ingen. Så det är lugnt. Det finns ingenting som talar för att den ska vända uppåt heller. Sen kan man ju aldrig vara säker på någonting naturligtvis. Men det finns ingenting som talar för det. Konjunkturen är på väg neråt och arbetslösheten ökar. Företagen säger att det inte finns några utrymmen att höja sina priser. Allting talar för att inflationen är på väg ner. Till och med kronan har ju förstärkts mot dollarn och euron på senare tid. Vilket hjälper till. Och då ska man ändå tänka att inflationen har ju fallit fint under året trots den kronförsvagning som har varit. Och det är det som jag liksom, det är därför jag snackar om deflation eventuellt. För om vi får en fortsatt kronförstärkning framöver. Så kan det ju innebära så att säga att den importerade inflationen inte blir någon importerad inflation längre. Och det kommer trycka ner så att säga inflationen ännu mer samtidigt som vi befinner oss i en lågkonjunktur. Och eftersom inflationen är här och nu väldigt låg, prisökningstakten just nu alltså, här nu under hösten, är väldigt låg. Så från den här nivån så kan det... Det krävs inte så mycket för att vi ska komma ner på deflationsnivå faktiskt. Och det är inte alls önskvärt. Men ur ett börsperspektiv så skulle det kunna vara det. För då kommer det bli fart hos Riksbanken att sänka räntan fort som tusan. Så att på ett sätt så är det ju bra såklart. Och det är lite det scenariot jag sitter och tittar på. Inflationen kommer att falla mer än vad Riksbanken pratar om. För den är liksom redan, det är som om Riksbanken är ett halvår tillbaka i tiden. Och tittar på ett halvår gamla siffror och inte riktigt fattar vad det är som pågår. Ungefär så upplever jag det. Men det är jag det. Var och en får göra sin egen tolkning. Som vanligt.
precis som när det gäller aktier. Ja, och i och med den här fina uppgången här så sprutar du in en massa pengar här på aktieanalytikerns konto. Så jag får väl ta mig en funderare. Just nu så är portföljen upp 8%. Så det finns ju mycket pengar att handla för här. Får vi se om jag drar till med någonting. Måste gå och lägga mig också dessvärre. Jag har liksom inte... Det var så lustigt, jag fick en kommentar här i morse. Jag vet inte om det är morgon eller kväll, skrev kommentatorn. Och det var precis vad jag själv funderade över, för jag visste inte riktigt, ska jag gå och lägga mig eller inte? Jag har liksom inte... Jag sover som en katt numera. Jag sover liksom i lite skvättar, lite här och där. Och nu känner jag att rösten börjar bli hes. Det är ett tecken på att jag har sovit för lite. Så då kanske det är bäst då att jag går och lägger mig då. Men jag tänkte jag får spela in den här filmen först för att jag måste tänka på mina kära prenumeranter som får en uppdatering här om vad aktieanalytikern tycker om att Riksbanken lämnar styrräntan oförändrad då. Det kanske finns något intresse för det, tänker jag. Även, det finns ju egentligen inte så mycket att tala om mer än att som sagt, det som jag tycker är den stora poängen det är att ett gäng människor slipper förlora sina jobb. För det hade hänt annars, som jag ser det. Så det är det absolut bästa med detta. Och så är det ett steg i rätt riktning för att liksom få börshumöret att bli lite bättre. Men det är bara ett litet steg. Det måste liksom, allting måste fortsätta och utvecklas. Som jag tror att det kommer göra, men det måste ju också göra det. Det är ju, jag har bara en tro, liksom. Så att det... vi får se hur det går. Helt enkelt. Inflationen och sådär. Den måste liksom fortsätta att utvecklas fint. Men den har utvecklats precis enligt plan hela året. Enligt min plan alltså. Så att jag tror den fortsätter göra det. Men man får se. Man får se, helt enkelt. Den som lever får se. Och ska man leva får man väl sova först. Så att jag tror att jag ska göra det. Så jag tackar för nu. Och känner du för att kolla, vara med på kvällens livesändning så är den klockan 21. Då har du möjlighet att ställa frågor till mig. Och liksom kolla vad andra ställer för frågor och sådär. Så du är varmt välkommen till den sändningen. Om du känner för det och har tid och lust, såklart. Så att just nu ska jag ta en sista uppdatering på börsen. Jag spelar in detta nu precis efter att räntebeskedet har kommit. Eller bara en halvtimme. Så att det är liksom, det kan ändra sig. Börsen ligger fortfarande strax 0,094% upp är den just nu då. Stockholmsbörsens breda index som jag följer här. Yes, vi får se hur det utvecklas under dagen. Men ett positivt besked är det i alla fall. Som man ändå kan liksom ta med sig. Det tycker jag är trevligt. Tack för nu. Vill du så ses vi igen. Hej.